Terapisessionen skulle ha varit här idag också. Tyvärr, de kunde inte komma. Gubbar, jag ska ta våra kort. Pojkarna, 98, kanonbra. De har jobbat jättebra. De har kommit rätt bra i serien. Samtidigt jag vill tacka A-laget, Vardar, för en kanoninsats i år. Tyvärr, jag måste säga några ord för A-laget faktiskt. Det såg inte så bra ut från början, det vet ni allihopa. Men till slut, jag måste säga att det har gått perfekt för det i år. Bra jobbat, det är rätt många som har fångat. Vi börjar nu med riksuppdelningen, Luxo kommer att ta över. Sen tar vi det med A-laget. Efter det så har vi mått där borta. Vi checkar mat allihopa. Pojkarna, när ni är klara med maten så får vi prova att leda med träningsläget. Så får vi testera. Ett inte förut. Okej, ja. Så Luxo kan fortsätta med träningen. Det är påskepass. Kan berätta lite grann om pojkarna 98-99. Under året, sedan januari, inte alla träningar givetvis, men 61 tillfällen har vi haft. Väldigt bra besök. Det var lite problematiskt i maj där. Då det var några flera som ville prova att vara med och träna lite grann. Då hade vi 22 spelare på papper. Och ibland hade vi 19 på träning och jag kände att det var lite tufft. Ensam tränare. Men efterhand har några slutat och nu är vi 18 stycken och nu känns det mer i balans. Det är perfekt med 18 stycken. Serien, vi kom tvåa efter Häcken, 2 poäng efter. Väldigt starkt. Vi har förlorat 6 matcher under hela året med träningsmatcher. Oavgjorda 3 och så har vi vunnit 17 stycken. 44 mål insläppta. Tillbaka. Hoppas det kommer någon ny. Hoppas det kommer någon ny som kan köra vidare ännu hårdare med. Vad ska jag säga mer? Har ni någonting att tillägga? Hur har det varit? Hur känns det? Fantastiskt. Markovic. Träningspriset, som sagt killar, 61 träningar, vi har en kille som missat 3. Hur är det med A-laget? Vi har också väntat. Statistiken gubbar. Killar, jag har papper, var och en hämtar papper här sen. Det står när ni har tränat, när ni har spelat, när ni har gjort mål. Allting finns där. Kommer det här så tar ni efteråt. Träningspriset som sagt. 3 missade träningar. Han var bortrest i Makedonien precis. Han kanske hade haft ännu mer. Filip Tranowski.
är fortfarande unga. Ni går uppåt, ni går neråt. Det går sådär, utvecklingen. Vissa presterar mer någon månad senare än någon annan bättre. Men om jag ska försöka vara ärlig och se under hela året, så tycker jag att det är väldigt klart för min del. Han har presterat i varje match, han har spelat samtliga matcher och han har gjort fantastiska räddningar varje match. Simon. Men
Det är en som vi valde för bästa spelare i år. Som har utvecklat väldigt mycket på sin position. Och vi tycker att han har gjort bra ifrån under detta år. Och det är Martin. Han har under hela året varit grym när det gäller allt. Hjälpt till klubben, träningar, alltså rubbet. Matcherna finns på YouTube, varenda en. Träningar varje gång, tvätta kläder, alltså allt. Jag tror att det är bra. Jag tror att det är bra.